Jag känner mig igen. Jag är precis vaknat. Jag har precis gjort en vlogg igår egentligen. Jag sa då att jag ska vänta till nästa vecka. Nu är det bara nu en vlogg. Bara för att jag nämnde att jag släppte en grej. Jag glömde säga det faktiskt. Jag nämnde det här, jag nämnde också att ni vloggar, ännu mer vloggar. Jag kan inte säga alla, men några saker kan jag säga. Och det är att jag kommer göra bara att göra en till vlogg med alltså med alla helt enkelt som jag känner. Inte de som gör det, men alla de som jag känner. Jag ska bara, alltså, kanske är att alla de som jag känner, bara att om alla vi såklart. Och sen kommer jag också göra självklart en vlogg. De som jag. Alltså de som jag inte känner, jag är inte det, men jag gjorde det tidigare. Men alla de känner, bland annat, de som vill såklart. Och sen får jag också självklart göra något som min släkt och Tildas släkt, för att de är min älsklings släkt. Men också kommer jag också göra en vlogg med min familj bland annat, och min personal längre fram, och Tindas personal, då vill jag, och min älsklings personal, där jag bor. Eller menar jag, bra i vägen. Jag vill visa det här kanske. Det är min medicindosa. Jag ska iväg idag till Friskis, som ni hörde i förra vloggen. Jag har också gjort en alltså, alltså vad säger man? En strandvlogg där jag är på stranden. För att kanske en vlogg i Aspen. En badvlogg i Aspen. Jag kan ju köra en till del 3 av grillvlogg. Min första gång jag vloggade, alltså min allra första vlogg, var ju på min praktik förra parasollen. Jag gjorde lite fel då, var själva min och Tindas kanal jag heter. Då, alltså du menar min och min älsklings vlogg heter, eller min och, så ja, min och tin, min och min älsklings kanal ska heta på YouTube. Jag gjorde lite fel då. Jag skrev just Victorias och Tindras blogg istället för vlogg. Så det är lite fel. Men om ni ser den första vloggen, så scrolla på mitt konto. Och så kommer hon ner dit. Jag ser för alla med mina vloggar. Från då när började med det. 2017. För 4 år sedan. Upp till idag. Faktiskt. Jag håller tummarna för er. Jag ser det älskling. Alltså. Och dessutom så kommer jag också självklart, alltså vad säger man, jag kommer också göra en vlogg där jag bara, att jag i en sån vlogg, jag ser att det är älskling. Dessutom kommer jag också göra en vlogg, kanske, jag är inte säker om jag gör det, en allom-vlogg. Jag åker till Atalum. Om ni inte vet så funderar jag just nu på en grej. Och det är just så att jag får fundera på om jag ska ta med min föräldrar till han i Halmstad. Till min syssling Jojona, som är sysslings frus campingplats ställe. Eller om jag ska till Aggegården. Jag vet inte än. Men jag tänkte att om jag inte vet riktigt, så kan ni, jag tittar där, skriva i kommentarsfältet under mig här. Faktiskt.
om jag ska till Halmstad eller till Agoran. Skriv så fall under mig här. Jag äter frukost just nu. Jag ska snart åka. Jag är med dem snart. Jag ska börja i morgon vid ish 08 kanske. Åh gud. Ja just. För att jag ska göra med och köpa min mat. Först och sen ska jag. Först ska jag in dit. Jag ska in ändå. Jag ska först gå av delgården. Och sen gå och köpa min mat. På Ica. Och det. Dricka. Och sen går jag från Ica. Hela vägen. Bort till Friskis. Just sen. Just. Och ikväll är det ju såklart jobbträning igen. Faktiskt. Jobbträningen. Så gjorde jag. Alltså. Om ni vill se en vlogg med mig. Och Tindra. Och kanske jobbet kanske. Om ni vill se en vlogg med mitt jobb. Mitt och min älskling som finns jobb. Hela jobbet. Om de vet såklart. De bestämmer ju om de vill med eller inte på min vlogg. Men om de vill det så får de det jättegärna det. Och även Emma Larsson med. Jag har ju gått på gymnasiet. Jag och min älskling har ju gått på gymnasiet tidigare. Så den här vloggen är ingen vanlig vlogg egentligen. Den här vloggen blev väl just. Jag vet inte. Men det är samma. På väg till Friskis faktiskt kanske. Men. Jag måste säga. Jag har blivit ut någonting. Men om ni vill se mer. Vloggar på min kanal. Och även min och min älsklings kanal. Kommentera. Men är bakom mig här. Det är min sådana stream. Faktiskt. Om ni vill se en till vlogg här hemma. Med min mamma kanske. Jag vloggar just nu ett gäng. Om du ser en vlogg med min mamma. När hon hittar och tar fram olika gardiner. Så får jag visa det. Så missar jag dem. Det gör jag egentligen. Ha det bäst nu så ses vi nästa vecka igen. Antingen i veckan som kommer. Eller någon annan vecka. Men jag kommer typ se er om det. Om jag kan se er nu. Jag kommer ha ett uppehåll nu. I 3 veckor. Nu. I nästa vecka. Nästa vecka igen. Och veckan efter det också. Och sen kommer jag tillbaka i kanalen igen. Så missa inte det. Och ha det bra nu. Så ses vi nästa vecka. Ha en fantastisk dag nu. Så ses vi nästa vecka. Glöm inte att vi älskar er. I love you. Bye. Bye.